Så där. Det första jag gör det är att jag tittar på de här termerna som innehåller Y. Jag har Y genom 4 och så har 2Y genom 3. Och så vill jag helst flytta över dem på den, den sida så att jag får ett positivt tal. Och Två tredjedelar av ett Y det är större än en fjärdedel av ett Y. Så jag subtraherar Y genom 4 på båda sidor. Så får jag ett kvar här på vänstersidan. Och det är då detsamma som 2y genom 3 minus y genom 4. Och så sen så förlänger jag de här båda bråken så att jag får en nämnare som är 12. Så jag multiplicerar med 4 uppe och nere där och här så multiplicerar jag med 3 uppe och nere. Så får jag att 1 är lika med 2 gånger 4. Det är 8y genom 12 Minus y gånger 3, det är 3y genom 12. Så här har jag att 1 är lika med 8y minus 3y, det är 5y genom 12. Och så multiplicerar jag båda sidorna med 12 så får jag att 12 är lika med 5y. Dividerar båda sidorna med 5 så får jag att y är lika med 12 femtedelar.